Dela les deux. On en témoigne. Då är vi i filmhuset nu, vi har precis kommit till liksom. Idag ska vi spela in lite rörligt för ingen luft mellan oss. Ni kommer få se saker som ni aldrig sett mig göra innan. Då får ni följa med. Vaken när du somnar, sover när du vaknar. Exakt så, det är bra face. Tranquil. Bra face. Så vi inte dödsar i oss hela tiden. I like. Ringer dig tillbaka, då är du på linjen med någon annan. Tänk om vi har slutat vara. Det är lite fixing och trixing. Vi behöver bara testa så att röken lägger sig perfekt, som att det ser ut som moln och att det inte blir för hiphop-video. Mellan mig, för känslor kan ibland bli tungt och bara ensam. Och då vill jag vara nära dig, så nära. Svart slang typ, som ligger bakom så att det kommer ut som det går in, som går in i ryggen. Vi går ut på middag, säger något ibland, men vi lyssnar mest på alla andra. Vi är klara. Det är helt stört. Vad som händer? Någon har gjort, har formaterat ett ljudkort fel och skickat det till oss. Alltså allting som vi har spelat in där är potentiellt bort. Alltså jag vill slå någon i ansiktet. Alltså riktigt hårt. Den har visat att den har spelat in på tvåan fast alltid är på ettan. Jag ska höra det. Vi har. Oj, vad fett! Har du fått höra? Vad händer då? Här har vi det. Vad händer? Shit! Grymt, men nu måste vi jobba lite också. Ja, men jobbar ni då? Gör en till. Riktigt gnälligt, men det är riktigt ont. Okej. Vad gör du? Nej, jag hänger lite bara. Det är jävligt lågt, va? Jag hänger med grabbarna. När vi lyssnar mest på alla andra. Jag har inte fixat bordet som vi gillar. Och du har inte dina fina klackar. Tänk om vi har slutat vara. Det här var min applåd till Alex bara. Sjukt alltså. Det här blir fucking eld alltså. Det här är ju stört.